Att sitta hemma och göra musik själv brukar ofta förknippas med avskalad akustisk rödvinsromantik. Om man sen dessutom gör den på en dator så brukar det ses som än mer introvert. Musik mer för den som gör den än för den som ska lyssna. Det var åtminstone så det brukade vara. Musikbyrån har träffat tre svenska undantag från den här regeln. Tre uppkomlingar som hellre gör allt själva än bilda band. Soul Supreme i Boden, Sofie Rimheden i Stockholm och så då i Göteborg, Jens Lekman. Jag hatade att spela i band. Jag tyckte det var fruktansvärt liksom att gå ner dit och kompromissa med en massa folk och spela musik som jag inte var intresserad av. Liksom. Så... Det var ju en självklarhet att jag satt hemma och gjorde det istället. Det har varit några gånger att jag tvingar mig själv att gå och lägga mig. Det slår om att man... Men om det är så sent så slår det om så att man känner inte trötthet. När man är 17-18 och... så förväntas man ju typ att acceptera det att det enda man kan göra är att gå ner i en sunkig ABF-replokal och spela rockmusik med basgitarr och trummor liksom. Men jag gillar aldrig den sortens musik. Så på något sätt kommer jag väl in på liksom att ja, jag kan ju sampla stråkar och sånt och göra det själv hemma liksom. För det var ju ingen annan som var intresserad av att göra sån musik. Man kan ju inte, man har ju inte kunskap och man har inte råd. Man får inte lov att dirigera en symfoniorkester när man är 17-18 liksom, arbetslös. Samplingar är liksom alltid bara när orkestern ska in liksom, så samplar jag saker. Det börjar aldrig med samplingar. Det börjar alltid som en låt på ukulele eller någonting. Liksom. Av och jobba med andra människor nästan alls. Jag håller på att sätta ihop ett band nu, men liksom det, jag vet inte hur det ser ut riktigt. Jag förvandlas ju till nazistgubbe liksom när jag ska börja göra de här grejerna. Man måste få hålla på och jobba med en låt tills den är liksom sönderjobbad, om man känner för det liksom, man tror att det kan bli någonting. Jag har så dålig självkänsla så att jag skulle jag aldrig klara av. Det skulle låta helt annorlunda om jag spelade med andra människor. Då skulle de bestämma hur det skulle låta. Det skulle bara bli skit.